Mats Hemfrid, jag sitter för Moderaterna i Lund. Och den här mandatperioden har jag varit ordförande i kommunstyrelsen, eller är ordförande i kommunstyrelsen. Sverige, det är ju, det är egentligen, vi måste ha ett näringslivsklimat som gör att det startas flera företag, att företagen, de som finns, kan växa. Det är det absolut viktigaste. När det gäller i Lund, för att gå då till kommunalt, så det finns några exempel. När AstraZeneca flyttade och när Sony Mobile drog ner, så jobbade vi tillsammans med universitetet och regionen för att skapa, hjälpa till att skapa nya jobb, stödja genom att få fram forskningsprojekt och det som heter Medicon Village bildades. Men Lunds kommun, vi har också varit ökat stödet till nyföretagande, det som kallas inkubatorer, där man får hjälp att utveckla idéer till förhoppningsvis livskraftiga företag. Ja, dels är ju det som man har på nationell plan att halvera arbetsgivaravgift för ungdomar, och alliansen vill ju sänka den ytterligare. Och restaurangmomsen, det är ju ett sätt för att få ungdomar också komma in på arbetsmarknaden, som är viktigt. Sen måste det vara enklare att starta företag, och man måste försöka förenkla reglerna och antal blanketter och sånt man ska fylla i. Alltså där igen, göra det enklare för just, alltså de stora företagen har ju råd att ha experter som, ja, så man klarar alla regler och sånt där, men just små företag, det, och sen så just ha någon slags typ av företagslots eller någonting sånt där som hjälper småföretag genom kommunens byråkrati och hjälper vilka tillstånd man behöver och hur man bär sig åt för att söka dem. Så enklare regler än det vad kommunen kan göra. Vi är för både RUT- och ROT-avdragen, och där säger jag på RUT-avdragen är fantastiskt på så sätt så att man har omvandlat tidigare svarta jobb till vita jobb. Så att egentligen, så även om man har det subventionerat, så har det ju inte kostat så väldigt mycket att ta de här RUT-avdragen, för att de, genom att fler har fått anställning, och många av de som har anställning med de här företagsramen med RUT kommer ju direkt utifrån att inte haft något jobb.